Innerst i varje människa finns en ändlös, ensam ödemark. Den kärlek som inte vet det är ingen sann kärlek. Den sanna kärleken älskar vildmarken innerstans hjärta. Öknen som är farlig för alla utom för sig själv. Heden som blommar, inte för dig och inte för mig, utan för sin egen ändlösa himmel.